där. Ja, bra, bra. Så. Hej. Hej. Hej Camilla. Jag heter Peter och välkommen till Sättman på plats. Det är mitt tv-program. Okej. Du är i en tv-studio nu. Ja. Och bakom dig så sitter ungefär 300 personer i publiken. Men det är inget att bry sig om. Nej. Nej. Det här är vårt sätt att säga grattis på 25-årsdagen. Det är jätteroligt. Ja, precis. Och när jag vänder på dig, då hoppas jag att du kommer gilla vår present. Okej? Okay. Ja. All right. Är du med? Då säger jag, har den äran med Backstreet Boys!
you so much. Good. Thank you, Kev. Wow. Thank you. Tack ska ni ha, tack ska ni ha, tack ska ni ha. It was... Did I pass? Did I make it? You did very well. Yes. Yes. You're very, very kind. Well, thank you. Thank you. So can you see me as your sixth member? Yes. I think when we come back here in the spring for our tour, you should join us on stage. Well, we can't promise you the same pay as us. It has to be a different rate. Yeah, that's less on stage. That could be negotiated. Okay. Because of course, you know, I need to be. Yeah, I had to be. You know, a part of you. Yes. Okay. Yes. Well, thank you. I take that as a yes. Yes. Okay. so I passed. Now I'm going to take this in Swedish. Ha! Då fick ni redaktionen. Nu är alltså 2-0 till mig. Yeah. Saying hi to Camilla. Come on, guys. Come on. Wow. Och kära vänner, ni som har... Förlåt mig, sorry about that. Vi som har varit med hela programmet. Jag vill säga stort tack för att ni var med. Nu är faktiskt klockan framme vid... Jag har ingen klocka på mig, men jag vet att hon är faktiskt 9 alldeles strax. Så jag säger tack till Joe Labero och Carolina Gynning. Och så stort tack till Backstreet Boys och Camilla. Ni fortsätter att hänga kvar här i kanalen och fortsätt också skänka pengar till Radiohjälpen. Alla bidrag behövs. Vi ses igen om en vecka. Tack ska ni ha. Hej då! Det var bara så chock. Jag trodde aldrig att jag skulle få träffa Backstreet Boys. Kände fantastiskt, vad jag vill säga. Superkul. Ja, då har jag ju väldigt överraskande. Tell me why ain't nothing but a mistake.